Det är onsdag. Det är Sweden Rock. Alla har det så jävla bra, eller hur? Men vet du vad? Jag vill se alla jävla händer upp i luften nu. Kom igen! Allihopa! Keep it up! We'll be right back.
Ni är bra! Ni är jävligt bra! But you can do better! Just stay.
Tracks on fire! Så här ska det vara varje dag! Var det bra? Ja! Jag hör ju er jävligt bra, men jag har ju svårt med er längst bak. Mår ni bra? Ja! Om allihopa då? Mår ni bra? Ja! Vad ska jag säga? Jag vet inte vad jag ska säga. Jag var rörd. Göteborgare som man är, så är man rörd. Så mycket vackra människor på en och samma gång. Men nu kommer eldprovet. Är ni med då? Nu vill jag se alla händer upp i luften. Har man inga händer, då slänger man upp fötterna. Det är helt okej. Okay. Jag vill se alla händer framför Sweden Stage. Okej! Okay? Nästan! Jag ser två stycken. Upp med dem! Sweden Rock! Are you ready to touch? We'll be right back.
Ja! Handlar ändå inte nästa låt lite grann om Västra Götaland? Jo, lite om Västra Götaland gör det. Är det någon som är från Västra Götaland? 14 år och lyssnar på Docken. Docken sålde guld i Landvetter. Det är inte dåligt. Okej. Okay. Sweden Rock! Yeah.
fira. Jag har varit här uppe, så är det ett jävla virrevarr! Och huvudsaken är att vi har det bra, eller hur? Vi satt och tänkte, vi snackade om detta när vi fick erbjudandet att spela inför er vackra människor. Så tänkte vi såhär, onsdag? Nej, fan, det kan vi inte göra. Man vill gärna spela på lördagen eller fredagen. Men nu måste jag ju säga det. Vi kunde inte valt bättre tid! Jag älskar den här tiden, jag älskar den här dagen, jag älskar er, Sweden Rock! Men nu ska vi prata lite mer seriösa saker, nu ska vi prata om alkohol. Vissa kanske inte ser det som en allvarlig sak, men jag ser det som en god sak. Jag tror ni ser det som en god sak. Nu är det så här. Snart kommer Adde spela på sin barströmma. Det är den där med foten, för inte minst som visste det. När jag gick i skolan så lärde jag mig. När du hör barströmman, Jocke, då klappar man händerna. Så när Adde slår på sin barströmma, vad gör vi då? Då klappar vi. Yes! Go! For all the way!
ringing, I can't get enough. Jag serverar ju typ upp allt där. Hej då barnen. Tony. Skulle jag kunna få en öl? Ja. Vi ska jag få en öl? Det är dags nu, va? Det är dags! Du blir den här torr i strupen. Jag blir torr i strupen. Den blir fan fin. Skål då! Are you ready to bring the house down? Oh,
Så ja! Är vi figga? Är vi med? Ja! Är ni med? Ja! Jag har ju märkt någonting här ikväll. Det är något som är fel. Det är något som är fel. Korserna är på fel håll. Ja! Håller ni med mig? Ja! Ska vi vända på dem? Älskar mina barn. Fast nu är det en liten thai här. Jag älskar er lika mycket tror jag. Sweden! Åh, fina ni. Ja, jag har svårt med ord och skit. Så jag skiter och pratar istället, det är bättre. Jag vill bara säga det från mitt hjärta, från våra hjärtan till era hjärtan. Vi älskar er. Tack som fan för att ni finns! Så därför tänkte vi skulle göra en låt som vi tillägnar bara Sweden Rock idag, okej? Yeah.
Thank you.
we don't celebrate. Bye.
Jag kan bara säga, de kommer ha svårt att mäta sig med Sweden Rock. Så är det bara! Orkar en till! Nu vill jag se alla händer upp i luften! Give me the finger! Sweden Rock, are you ready to fuck? I can't wanna see.
som fan! God kväll, vi älskar er!